Företaget Switchpoint Heating värmekabelteknik, vi är på mässan här för att presentera vårt spårväxelsystem som är främst till spårbunden trafik, värmesystem, hålla isfritt under vintertid. Vi presenterar i år en liten nyhet som är, vi tror är först om, och det är att kunna kommunicera med elskåpet via 3G så det kan ligga uppkopplad på internet till en väldigt rimlig kostnad. Vi har jobbat med det här systemen i ungefär 15 års tid. Vi har rätt många system ute, framförallt utomlands, i England, Tyskland, Holland, Östeuropa. Vi jobbar med att installera värme på både stock och tunga, vilket gör att du får en bättre värmefördelning och du kan spara energi. Vi har kombinerat detta med en temperatur- och fuktgivare så att du får optimal energibesparing. Att värma både på utsidan och insidan gör att du kan installera lägre effekt men samma resultat som om du bara installerar ett element på insidan utav stockrälen och använder strålningsvärme till värma tungrälen. Här ser vi hur värmeelementen är installerade på utsidan utav tungan och på stockrälen. Vägövergångar kan man också värma upp spåren i för att få bort snön som blir packad när plogbilarna kommer. Här är en rejäl övergång av värmeelementet och skyddskanalen kan bockas. Här ser vi ett typiskt skåp för en större anläggning. Ett aluminiumskåp som är färgat.